svinkul, just det, svinkul. Jag ska säga att jag älskar att köra, vad heter det, som vi sitter i, fyra bokstäver. Och så här liten hund, ser ut som en falukorv, liten svans och så, kom här, kom här. Taxi, just det, älskar att köra taxi alltså, jag älskar, vad heter det, Stephen Kings film. Det, jag älskar det. Sätt lite fart här nu, sätt det där. Ja du, Fredrik Markusson, jag har läst igenom dina papper här och du har ju inte en enda av de kvalifikationer som vi annonserade efter. Hur har du tänkt här? I had this perfect dream. This dream was me and you. I want all the world to see this miracle sensation. My guide and inspiration. Now my dream is slowly coming true. Let the songs begin. Let the music play. Let the voices sing. Start the celebration. And cry. Come alive. And shake the foundations from the sky. Shaking all our lives. Barcelona. Until the end, viva! Barcelona! Det var ju då någon slags multiplot-historia han hade. Med en massa olika livsöden som liksom vävs ihop.
och möts på ett skönt sätt på, ja, på slutet. Fan vad kul. Ja, riktigt kul. Han skriver så bra så jag tror att det kan bli... Tjena! Sist mötet. Ja, det gör vi. Kul att träffa Ulf igen. Ja, ja. Ulf Ernman, författare. Nu är inte han sjukskriven. Nej, han är tillbaks. Ja, det är hans projekt vi ska diskutera. Gud vad kul. Mm, vänta, ska jag hämta lite grepp här? Ja. Uffe. Tjena. Tjena Uffe. Ja. Dramachefen. Ja. Kom upp så här nu. Du, det var inte igår. Nej, jag kommer inte ens ihåg när det var. Jag kan. Kan. Ja, ja. Fransmannen med hatten där. Hatten. Hej, Lena Sjöberg, manusredaktör. Jag måste bara säga att jag är ett stort fan av allt som du har skrivit. Ja. Är det Uffe? Tjena. Bananen! Mr. Director! Jag och Bananberg. Ja, en trevlig Anne. Ja visst, syn bara att han slår sin fru. Ja. Är alla okej annars? Är någon som vill ha någonting mer? Kaffe, te eller... Bra, tack. Har ni kräftor? Nej. Jag behöver salt. Det blir bra, Katarina. Tack. Ja, men vad fasen... Det lät ju jättespännande det lilla du drog på telefonen. Kul, skulle du kunna dra storyn lite större drag för alla? Alla ja. Bara liksom. Ja. Okej, okay. Jag tänker med ett relationsdrama. Det är liksom förälskelse i medelåldern, lite förbjuden frukt-tematik. Det är bra. Det är bra. Och Micke Nyqvist i den manliga huvudrollen och Helena Bergström, Lena Endre, Pernilla August i den kvinnliga huvudrollen. En tung skådespelare. Ja, precis. Mm. Har du pratat med Micke där? Eller? Ja, men han är ju han, jag känner honom, han gör ju vad som helst liksom. Så att det är inga problem. Helena Bergström, Lena Endre, Pernilla August, hon lever i ett förhållande tillsammans med en man som hon var gift med i 20-30 år. Just, Micke Nyqvist. Nej, det här tänker jag mer så här, Peter Andersson och mer robust. Okay. Och yngsta dottern flyttar hemifrån, va? De har haft ett bra förhållande, det är inte det, va? Men de känner där att de har kommunicerat via barn. Ja, det är bra. Mm. Det här blir ju väldigt uppenbart då för Lena Endre, Pernilla August eller Lena Bergström. Heter hon någonting huvudkaraktär? Ampetren. Det är inte så viktigt. I alla fall. Och, så hon söker sig då till en kvällskurs som vill förverkliga sig själv. Just på något det. Sätt. Hitta någonting, för att det finns inte så mycket att göra när barnen är utflugna. Nej. Och där träffar hon Micke Nyqvist som är hennes gamla förälskelse. Är han, går han på kursen? Nej, han är professor på den här kursen. Okay. Mm. Och de inleder ett förhållande som är enormt passionerat. Och Helena Bergström eller Gunilla Rohan-Petrén, hon blommar ju upp och får en helt ny vår och börjar klä sig lite mer utmanande. Och de åker bort och har en raffinerad, kär, passionerad helg tillsammans och där käka kräfter och grejer. Och så blir de påkomna. Av? Av Lena Endres, Helena Bergströms, Gerd Engnells dotter. Hon som hade flyttat hemifrån. Precis. Mm. Ja, det är bra. Och hon ställer ett ultimatum att antingen så gör du slut med Micke Nyqvist eller så stannar du hos... Så stannar hos honom, men då är det slut med familjen. Då talar hon om allting för farsan och för de andra syskonen. Och sen är hon ute, liksom. Mm, mm. Men hon kan inte. Nej. Passionen är för stark. Just det. Liksom det är så, så att de bestämmer sig att de ska fly tillsammans. De ska resa bort och de går ut från den här restaurangen. Ja. Och då kommer fram en snubbe, machete och bara hugger ihjäl och så här, blodet sprutar. Aj, min arm, skriker hela bästen. Det är bara blodet, bara fick jag förstår inte riktigt. Är det Micke Nyqvist som... Det är Helene Sjöholms man då som vill hänga. Nej! Det är bara snubbe! Fatta! Vad för helvete. Då är jag inte heller med riktigt, Ulf. Alltså, om vi backar lite, Ulf. Dottern kommer på dem. Just det. Det är bra, dottern som kom där. Och hon ställer ett ultimatum. Ja, precis. Just det. Ja. Precis. Och de går på den här restaurangen. Ja. Och hon ställer ett ultimatum. Antingen just slut med Micke Nyqvist eller så stannar du hos familjen. Och då väljer ju Helena Bergström, Lena Endre eller Pernilla August då, och stannar med familjen och träffar Micke Nyqvist.
på en restaurang. Just det, just det. Och de är på restaurangen, hon ska göra slut men kan inte. För att kärleken är för stor. Så hon bestämmer sig istället för att resa bort tillsammans, just att fly från allting. Ja. Och de går ut från den här restaurangen och det regnar ute, det är passion. Och då går fram och vad sker hon bara, döda, börsa, börsa, döda, Mikael Hyckvist, han ska dö, liksom blodspruta. Vad sker bara blänker i natten, bara, det går, aj min man, Mikael är bäst, det är bara blod. För helvete Ulf! Ja, du vet ju hur jag har det. Ja, visst. Med, alltså det är chefer upp och vi måste ju, vi har ju flera projekt som ligger. Något besked kan du ju inte liksom få utan... Of course. Och vi har ju massa grejer som ligger, en multiplott och kan ju inte liksom säga något här. Nej, men jag vet ju hur det funkar, men jag tycker det här känns jäkligt bra. Så det blir skönt att få lite feedback på de grejer man har, för man sitter ju rätt hemma och tänker liksom på... Ja. Och sin egen. Ja, är det där ditt vatten förresten? Ja. Ja. Jag tar det. Då drar vi. Tack ska ni ha. Kul att träffa. Jag ringer dig Ulf. Ulf, hörs vi? Alltså, det här kändes jävligt bra alltså. Ja. Bara få ut det här. Hittar du ut själv eller? Nej. Hatten! Ja, vi har väl alla möten och... Ja, ja. Vilka förbannade idioter, alltså jag... Alltså... vad heter det? Kom här nu. Inte hitta utan finna, fast imperfekt. Fan, fan också! Fan också! Alltså jag blir trött och jag blir, vad heter det nu då? Basisk blir jag inte, pH-värdet, sur. Jag blir trött och sur när de håller på det, vad heter det nu då? Tennisterm. Vad heter det? Välkomna. Välkomna till skärgården. Tjena Johan. Ja, hur var resan? Resan ut hit till skärgården? Jo, fjärden låg spegelblank. Så har vi det här i skärgården. Åh, det är härligt att vara ute i skärgården igen. Ja, det måste vara skönt att komma bort från storstadens... stress och jäkt och press. Tala inte om det. Och jag har längtat. Längtat ut hit till lugnet och skärgården. Ja, här händer ju ingenting. Både Johan. Välkomna till skärgården. Vera. Hej. Åh, det är att se dig. Mm. Åh, vad det luktar gott. Är det strömming? Ja, det är det. Färsk strömming från skärgården. Med potatismos. Potatismos och lingon. Det som du tycker så mycket om. Va? Jag med. Du är tokig du, Gusten. Tack, jag vet. Du kan hälsa Ingvar att jag far ut i skärgården ett slag. Jag tar Östermans gamla gissna eka så att den kommer till någon nytta. Vi ses. Hej på dig, va? Nå, Vera. Hur har ni det? Som vanligt. Här i skärgården händer ju ingenting. Johan, spring ut och lek lite i skärgården, är du snäll. Okej. Berätta nu.
Jo, det är Ingvar. Han är ute i skärgården någonstans. Han åkte ut tidigt i morse för att lägga ut nät. Han skulle vara tillbaka för 5 minuter sedan. Där är han nu. Så skönt. Ja, men hej lilla Anna. Och välkommen. Välkommen till skärgården. Jag blev tvungen att lägga till vid Skåningens brygga. Skåningen? Ja, det är han som har köpt Västermans gamla ställe. En excentrisk konstnär från Österlen. Jag förstår varför han flyttar. Österlen. Ty fan. Tackar vet jag skärgården. Åh, vad det är vackert i skärgården. Här finns ingenstans jag får så mycket inspiration som ute i skärgården. Här händer liksom ingenting. Men du är från Skåne, hör jag. Jajamän. Född och uppvuxen. Anna, titta. Se hur kvällshimlens purpurrosa nyans slår mot Klipphällens karga gråa sten. Samtidigt som tallarnas toppar och sprakar av grönt ursinne. Det kan du aldrig fånga i en tavla. Du kan försöka. Men det blir aldrig lika vackert som tavlan här inne. Vet du vilket som är världens vackraste konstverk? Skärgården. Skärgården själv. Kom, kom, fort, det är Vera. Vera? Vad är det som har hänt? Det har hänt något med Vera! Vera! Kom fort! Skynda er! Vera där inne. Det är som tur att ni kom. Vera! Strömmingen höll på att kallna. Det är som tur att den inte hann göra det. Nu äter vi. Vi sätter oss på bryggan. Så vi ser skärgården. Mm. Ja. Nej men, hörni. Skål vet jag. Skål. Skål för skärgården. Ja, skål. Här händer ju ingenting. Satfläsk alltså. Vilka förbannade idioter, alltså jag... Alltså, vad heter det? Hansk... fuck off, säger jag bara. Engelska är inget bra på, alltså jag önskar att jag kunde... Vad fan heter det? Mer. Me and Jessica left Heathrow at 10 a.m. and arrived at Skavsta Airport at noon. At noon! There, we met the other students and Mr. Johnston. Thank you. At the airplane, we had been served some refreshing beverages and some peanuts in a bag. Mr. Johnston asked if he could have a taste. Mr. Johnston told us that he only ate peanuts and carrots. Only peanuts and sometimes carrots, you know. But of course, it was a joke. A joke! At last, we had arrived in Stockholm. We were astonished by the clean public lavatories and that the cars drove on the other side of the road. Yes, it's quite amazing. The road! The other side. The cars. The road. The... Mr. Johnston accompanied us to our accommodation. A hostel for bachelors in Barkaby. Here, I was introduced to my roommate, Pelle Lundborg.
He then continued to tell me that it was allowed to smoke in bed. It's okay to smoke in the bed. Smoke in bed. Okay. Would you stop there? The yes. Next day, the whole group went for sightseeing in Old Town. Lovely, lovely. Mr. Johnston told us that Old Town was neither old nor a town. Nor a town. But of course, it was a joke. A joke! You see, the water in Stockholm is so clean that you can wash your hair, you can even drink it. After the tour, Mr. Johnston asked me if I wanted to go to a restaurant with him. I asked if I could bring my best friend Jessica. But Mr. Johnston said the three would be a crowd. A crowd! We'll start with a bottle of wine. Mr. Johnston ordered some beverages with alcohol. I told Mr. Johnston I was underaged. He said that it would not be a problem. No problem at all. After a nice warm meal, we sat with our drinks and had a chit-chat. Mr. Johnston said he didn't have a drinking problem. But of course, it was a joke. A joke! Later in the evening, we met Dimitri, an old friend of Mr. Johnston. Good. Thank you. Hello. As we passed through the customs, Dimitri told us to lay down. Get down! I was quite excited. It was the beginning of a great adventure across Europe. Dimitri assured us that we would be home in time for Christmas. Well, you will all get home by Christmas. But of course, it was a joke. A joke! Pero la distorto de Cristo tavernas, la torna diaboli, la culpa vida. Du ska inte tala omänsklighet. Visst är det omänskligt att mörda barn. Ma cula sitta ragazza della creno aborto del fino. Det är varje kvinnas rätt att få göra abort. Pero la distorto di Cristo taverno. Sancto spirito tuvante. Varje liv är välsignat av Herren. Och ingen annan har rätt att bestämma över vem som ska leva eller dö. Sempre butteriamo. Tola siento. Tora. Ja, det är intressant det här, visst är det? Ja. Jag har ju själv blivit utsatt för ett abortförsök. Men jag la mig så här på sidan. Kom de inte åt? Hallå, hallå, hallå. Det är 2000-talet. Era värderingar är omänskliga och förlegade. Ungefär. Tiden är slut. Vaktmästaren har sagt att vi måste dra oss härifrån. Så jag tackar för mig och så ses vi nästa vecka. För då ska vi prata om trafficking. Tack för mycket. Jag larmar på nu snart. Så det är bra. Jag kan inte sitta hela kvällen. Släng kaffekoppen i soptunnan. Det är jag som får plocka. Jobb och låser och larmar. Någon går på ett kontor och längtar efter närhet. De tror de är ensamma, men de är med i samma montage. Han åker in mot, får en flashback på sitt hjärta. Från ett möte med en gammal vän.
Ursäkta? Ursäkta? Är det er påse? Ja, ja, visst är det. Den låg på sätet. På bussen. Jätteschysst. Ja. Ja. Hej då. I had this perfect dream. Jättebra, då har vi den där, tror jag. Det kändes inte riktigt bra, alltså. Jag vet inte. Jag skulle kunna komma underifrån, eller? Jag sticka mig.